Jaha, välkommen tillbaka igen, Pinge. Tack så hemskt mycket. Det känns trevligt faktiskt. Mm. Det sitter en gummisnodd i din bak. Det var inte länge sedan vi såg det här. Nej, precis. Så nu var det dags att komma tillbaka igen. Så nu har jag varit och gjort lite annat här. Så att, och det kändes bra att få göra lite annat också. Och jobba lite mer med ungdomssidan, tycker jag. Det var rätt roligt faktiskt. Vad är det som lockar dig tillbaka nu då? Nej, men det är elitserien. Faktiskt. Jag tycker det skulle vara bli jätteroligt att komma tillbaka till elitserien. Det är bra nivå. Katrineholm har alltid ett bra lag. Så det är alltid roligt att vara med. Mm. Bor du kvar i Södertälje? Ja. Man måste ju det. För det händer ju lite. Ja, du menar alla de här banditerna runt omkring? Precis. Ja, det är det. Nej, men Södertälje är en bra stad att bo i. Det är riktigt bra där. Jag trivs bra där. Ja. Jag misstänker att de kommer att sakna det i Södertälje-volley. Ja, det kommer de säkert att göra. Och sådär. Men enligt tidningarna så hade de någonting på gång. Men jag vet inte vad. Faktiskt, nej. Vad tror du om den här med en ny tränare och ganska nytt lag igen också? Jag tror det kan bli riktigt bra. Påminner lite som för ett år sedan då, när där var jag höll på. Och jag tycker faktiskt att det är påminner lite grann om det så här. Vi startar lite så här, var lite, ja, alla skulle känna varandra och det tar lite längre tid, men det blev ju bra i slutändan, så att ja, vi får se hur långt vi kan ta oss i år. Ja. Lycka till, Ping, och välkommen tillbaka. Tack så hemskt mycket.